hej på er alla mina fina små barn. Nu är det dags för en mukbang Q&A. För det är fan det jag gör bäst på den här jävla kanalen. Och det är även min favoritvideo att spela in. För att jag får käka. Så, idag har vi sushi på menyn. Och det här är ju då inte vilken sushi som helst. Utan det här är kanske Stockholms bästa sushi. Ja, stället heter Esa Sushi. Och det är som sagt bland de finaste vi har. Men ni får typ inte gå dit nu så att det blir massa kö för mig. Jag skojar. Gå dit, ät, njut och sen skriv till mig vad ni tycker. Men det jag gillar med Esa i alla fall är att de proppar ju saker ovanpå sushin. Och det gillar ju inte alla, men jag gör ju det. Jag älskar ju till exempel rostad lök på, jag älskar chili mayo på. Ja, det var typ allt. Jag vet inte fan om jag gillar den här rommen och det. Men jag har i alla fall tagit 10 vanliga härliga laxbitar. Lax nigiri. Och sen favoriten hos mig som är deras avokadorullar. Alltså, ser ni på det här? Uff. Deras tempura-rullar är också riktigt bra. Men det här blir dagens skörd. Och jag har såklart också extra ingefära och extra chili mayo. Fan, vi sätter igång. Och som sagt så är det här en mukbang Q&A, vilket innebär att jag ska svara på era frågor samtidigt som jag tuggar i mig förhoppningsvis allt det här. Okej, så det jag gör är att jag tar en sån här lax nigiri som i sig själv är, ja, men ganska tråkig. Doppar i lite chili mayo, doppar i lite soja. Och där har vi det, guld i mun. Och sen avslutar jag alltid med lite ingefära. Okej, men innan jag tar upp första frågan så måste jag bara snacka om en grej som jag har tänkt på själv. Och det är det här med podd. Alltså, jag måste ju skaffa en podcast snart och det förstår ju exakt alla. Fan vad jag misshandlar den här biten. Men ni som har följt mig ett tag vet ju att jag har varit lite anti-poddar innan. Eller inte anti, men jag har bara inte lyssnat på poddar. Och det är väl typ för att jag har trott att jag inte har tid, men jag har ju absolut överskattat mig själv, för det är klart som fan jag har tid. Och när jag väl har börjat lyssna på poddar, om när jag typ gör mig i ordning, sminkar mig, diskar, städar, då tycker jag att det är fett mysigt. Och sen tror jag att själva poddformatet skulle passa mig väldigt bra. Dels för att jag älskar att snacka skit, men också för jag tror typ att det hade varit lättare för mig att få ut en podd än en YouTube-video ibland. Förstår ni? Nej, det gör ni inte. Hur fan ska jag förklara det här då? Nej, men alla och deras husdjur vet ju om att min uppdatering på YouTube inte alltid har varit den bästa. Och det är ju främst, helt ärligt nu då, på grund av att jag är så himla självkritisk. Och jag vet att alla säger det, och jag hatar exakt alla som säger det, inklusive mig själv. Men för mig har det gått och blivit ett riktigt problem, alltså. Men alltså, hur fan ska jag kunna äta det här fint? Jag är ju bara så hård på mig själv, jämt. Och speciellt när det kommer till mina YouTube-videos, tror jag, för att det är väl typ här jag alltid måste prestera. Och det är ju jag som har byggt upp den här YouTube-kanalen helt själv. Och det är också bara jag som kan få den att fortsätta rulla. Och i en podd så vill jag väl då tro att jag inte hade kunnat hitta lika många saker att klanka ner på. Det är liksom ingen som ser hur jag ser ut, hur jag mår eller vad jag har på mig. Det känns bara som att en podd hade man kunnat slängt upp lite när som oavsett humör typ. Så då om jag har en sån där hatar exakt allt med mig själv dag, så kanske det kan vara jävligt skönt att bara slippa ta upp en kamera och se sig själv och sätta sig i en fåtölj i mjukisbyxor med en mick och bara snacka. Och snacka med någon, inte bara med mig själv. Inte för att göra det till något dåligt. Alltså, snälla, jag snackar med mig själv sedan jag var typ 12 och jag älskar det. Men det blir lite one man show på YouTube, och i en podcast så är man ju två. Och det är då här ni kommer in, mina gummor och gubbar. Vem hade ni velat se mig starta podd med? Jag lämnar det så. Jag tänker inte berätta vad jag har tänkt. Utan jag vill bara veta.
Exakt. Vem den första ni kommer att tänka på var när jag ställer frågan. Ja, kul! Och nu vill jag inte att ni ska tro att jag underskattar jobbet att styra och ha en podcast. Alltså, det är säkert jobbigare än YouTube många gånger. Men det jag försöker säga är att med min självkritiska sida så tror jag inte att det finns så mycket jag hade kunnat hatat på hos mig själv i en podcast. Vad fan säger jag? Nej, men fattar ni? Alltså ja, det skulle vara om jag tröttnade på min röst då. Men det tåget har ju liksom redan passerat. Jag vet, ja, nu är det bra. Okej, ytterligare en sak innan frågorna. Fan vad jag är babblig idag. Men okej, jag måste bara säga det här. Jag har börjat träna. Japp, så är det. Och det här säger jag bara nu för att jag inte ska kunna sluta så jävla fort. Så nu är det här mitt bevis. Japp, jag plus träning är lika med sant. Men alltså, mitt gymkort kostar 5 000. Vad är det för skit? Konstigt att man väljer att gå och köpa en kebabrull istället. Alltså, ja, hur som helst. Jag började igår. Jag älskar att jag bara, jag började träna. Ja, jag började igår. Ställde mig på löpbandet. Ni hör ju redan här att det inte är en bra idé. Nej, men som sagt, ställde mig på löpbandet. Och så hör ni. Jag blir så anfådd att jag är tvungen att sätta på mig mina noise cancelling hörlurar för att jag inte ska höra min egen andning. Alltså, ja, fy fan alltså. Och sen är det ju så jävla snygga killar på det här jävla gymmet. Fan vad jag svär. Nej men gud, nu svär jag fan. Och alltså, vissa killar tycker jag verkligen är som sexigast när de typ tränar och helt svettiga. Och en sån här kille gick då förbi mig när jag stod där på löpbandet. Och alltså, han måste ju trott att jag led av extrem astma. Ja, men jag ska fan tillbaka dit ikväll. Ja, det ska jag. Hoppas jag inte träffar honom. Jag uppdaterar er. Min resa räknas. Okej, nu kör vi igång med frågorna. Jag hoppas någon är kvar. Okej. Hade du kunnat dejta en vanlig person? Ja. Eller alltså, vad menas? Det är inte direkt att jag vill dejta en influencer. För låt oss vara ärliga. Hur många snygga influencer-killar finns det i den här branschen? Alltså, jag kommer inte på någon. Om jag ska vara helt ärlig så tycker väl jag kanske inte att det sexigaste är killar som tar selfies och typ outfitbilder. Och det kanske är motsägelsefullt eftersom det är det jag gör exakt hela dagarna. Men det är ju det som är grejen, man vill ju liksom inte dejta sig själv. Jag vill ju inte dejta någon kille som håller på med YouTube heller, fattar ni? Alltså, jag vill ju hellre dejta en kille som har ett helt eget intresse och är så ointresserad av sociala medier som möjligt. Så, där har ni det. Gud, vad jag typ lite hård nu. Nej. Vad fan? Nej, men alltså, helt ärligt då. Skriv en snygg influencer-kille i kommentarerna om ni kommer på någon. Jag kanske har missat någon, men nej, jag vet inte. Horont gjorde fillers i läpparna. Jag antar att du menar hur ont. Men jag kan ju svara med dina egna ord att det gör horont. Och jag gruvar mig, för jag ska tillbaka dit nu nästa vecka tror jag, och fylla på. Jag ska inte göra dem större, utan jag ska bara fylla på. Ni som gör läpparna själva eller bara är pålästa kanske vet att det här ämnet de sprutar in i läpparna, det tar liksom kroppen hand om själv och typ äter upp. Så om du inte fyller på så försvinner allt så småningom. Så jag har ju typ inte så mycket kvar nu av det jag la i första gången, så därför fyller man på. Men det gör så jävla horont. Känner du att YouTube förändrade dig? Absolut. Men jag skulle inte påstå att det förändrade mig till något negativt. Snarare tvärtom, att ja, men det gav mig självförtroende och lite skinn på näsan. Sen vet jag att det är många av er som kommenterar att jag har förändrats. Och det tror jag inte ni menar i någon positiv mening. Men ni har ju också följt mig sedan jag var typ 12. Och det är klart som fan att jag har förändrats sedan dess. Men vissa av er kanske gillade mig mer som den här blyga, osäkra tjejen utan ögonbryn. Men jag är ju mycket mer trygg i mig själv idag. Och jag har ögonbryn. Så jag ser ju bara bra i den här förändringen.
Okej, okay. Fuck, marry, kill. Benjamin Ingrosso, Felix Sandman och Dante från hovet. Alltså det här är ju easy. Jag hade legat med Dante alla dagar i veckan, för han utstrålar ju liksom ett bra ligg. Och sen hade jag gift mig med Benjamin, för han älskar ju att laga pasta och jag hade älskat att äta hans pasta varje kväll. Och sen hade jag dödat Felix. Okej, okay, bra. Okej. Okay. Tre bästa tips för en lyckad utekväll. Gud, jag älskar era frågor idag. Okej. Okay. Första. Drick måttligt. Och det här säger jag inte för att jag ska vara PK nu, utan det här säger jag för att jag vet. Tro mig, jag vet. Att man har inte kul om det blir för mycket alkohol. Det är inte nice att bli dålig och man kanske vill minnas kvällen som var också. Okej, nummer två. Sällskapet. Alltså, uff, ja. Dra ihop ett riktigt jävla järngäng med dina absolut favoritmänniskor så kommer du att ha en bra kväll oavsett vart ni hamnar. Alltså, prioritera sällskapet framför stället, fattar ni? Alltså, det är viktigare med ett bra sällskap än ett bord på Sturecompagniet. Typ så. Sista. Ha en snygg jävla outfit. Nu kommer vissa att bara, vad ytligt. Men alltså vadå? Det är klart som fan att man är roligare om man känner sig riktigt jävla snygg. Så prova ut något dagen innan. Ta lång tid på dig med smink och hår och allt vad du nu vill göra. Sen är det här ett tips som låter väldigt kaxigt och liksom bra i huvudet. Men i själva verket så är ju jag en av de här människorna som inte kunde bry mig mindre om hur jag ser ut efter två glas vin. Jag går typ alltid ut med så här puder, läppglans, en hårborste i väskan. För jag tänker liksom att jag ska så här bättra på mig under kvällen. Tror ni det är någonsin händer? Nej. Alltså man går ju typ ut som en sjua. Ibland en åtta om liksom life treats you good. Och så kommer man hem som en svag trea. Kommer du i framtiden börja blogga på engelska, alltså satsa mer internationellt? Alltså aldrig i mitt liv. Jag fattar ju typ inte det här att man ska vara internationell och hålla på när 100% av ens följare är svenskar. Och sen så blir jag också så jävla personlighetslös på engelska. Alltså har ni någonsin provat att vara skön på engelska? Det går inte. Så ingen engelska för mig, nej. Eller hade ni gillat mig om jag bara, hi guys, I'm gonna do a haul video. So I did some damage at Gina Chikoa. And yeah, it's a store that only exists here in Sweden. So maybe I should have done this in Swedish. And yeah, today I'm gonna eat at Grodan. Also a Swedish place. And it's called Frog in English. So that's kind of funny. Visa din sjukaste Tinder-konversation. Sjukaste enligt dig då. Okej. Okej, jag tror jag har en ganska solklar favorit från i somras. Lite backstory då. Jag var ute och drack drinkar med en tjejkompis. Och sen får jag en Tinder-matchning. Och det råkar vara en polis jag har matchat med. Så han börjar skriva. God kväll, Lin. Vilken sommarkväll, va? Vad har du för dig? Jag därpå svarar. Planerar på att bli arresterad av dig. Själv. Okej, påminnelse nu då. Vi var ute, vi hade kul, vi drev lite med den här snubben. Det var inte så att jag satt ensam på mitt rum och bara, åh, Björn. Oj, nu sa jag vad han hette. Ja. Han svarar, berätta hur planen ser ut. Och här svarar inte jag för att, jag vet inte, jag hade väl annat för mig. Han skriver igen, jag planerar hur jag ska arrestera dig. Jag svarar, du borde ju veta. Och sen nu jävla satsar han. Okej, den här är också bra. Utan att säga så länge det är kul, hur länge tror du ärligt du kommer hålla på med YouTube? Alltså det här är en fråga jag aldrig kommer kunna svara på, för det är klart det beror på hur det går för mig. Alltså jag kanske slutar vara aktuell i slutet av det här året och då kanske det blir lite kämpigt att fortsätta. Men om vi säger att jag fortsätter växa, ni fortsätter gilla det jag gör, då kanske jag håller på tills jag är typ, ja men vad ska vi säga, vad är jag nu, 19, 25? Eller? Oof, det är fan 6 år. Nu ser jag ingen anledning till att sluta, men där runt 25,
någon gång så kanske jag vill skaffa familj, skaffa barn. Och jag tror inte jag kommer bli någon mamma-vloggare. Men som sagt, det här är ju en vild gissning. Jag kanske ändrar riktning helt redan nästa år och vill göra något helt annat. Eller så tar jag med vloggkameran till ålderdomshemmet. Alltså det återstår att se. Gillar du långa eller korta killar? Alltså är det någon som svarar korta på den här frågan? Undrar verkligen. Okej, en sista fråga. Den här är så jävla klockren. Hur lång tid tog det att få ordning på alkoholtoleransen? När kom du på din gräns liksom? Ja, den har inte jag kommit på ändå då. Jag kan fortfarande få snedfyllor. Och det är ju så jävla illa. Man tycker liksom att man borde ha lärt sig vid det här laget. Men nej. Alltså ibland tror jag bara att jag är så jävla taggad att jag liksom inte hänger med mitt eget tempo. Och sen det här med alla dessa jävla hotshots har fan gått och blivit problem alltså. Folk slänger på mig de där jävla hotshotsen som att det inte fanns någon morgondag. Och vem är jag och inte tacka och bocka och le och dricka om det är någon som har varit schysst och bjudit? Så tänker liksom jag. Och det tankesättet kommer ju också bli min död. Men jag har tänkt så här. När jag är 20, då är det slut på snedfyllor. Ja, då är det bra. Men än så länge är jag fortfarande 19, så det kan ju förmodligen kanske kommer att hända någon gång till. Men 20, slut. Men nu hörni, tackar jag för mig. Riktigt besviken på min insats alltså. Men jag hoppas ni känner att vi hade bra snack i alla fall. Det tycker jag ändå vi hade, eller? Men hörni, tack som fan för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Puss och kram! Gud, jag blir sugen på hårdshots nu.